Idag har vi träffat ungdomar från en gymnasieklass och de har tillsammans med oss utvecklat idéer för hur sjukvården skulle kunna vara mer anpassad efter deras behov. Särskilt när det gäller psykisk hälsa. Välkomna hit. Vad kul att det är så många här. Det här är ett projekt som vi på Inspiru driver tillsammans med Första linjen. Idag ska vi försöka, med utgångspunkt i den här utmaningen, försöka undersöka möjliga lösningar. Och design betyder egentligen att medvetet utforma någonting. Och det kan appliceras egentligen på likväl som på produkter kan det också appliceras på tjänster eller processer. Och i detta fallet tittar vi på just vårdtjänster. Vi kommer under dagen att jobba i grupper, ungefär 6 personer i varje grupp. Hej! Hej! Men nu sa jag, nu verkar det som att är du klar? Ja. Vad kan det här vara? Är någon som har en? Jag kan inte. Ja, just det. Det kanske jag vill veta. Ja. Vi kör lite åt det. Ja, det är så sällanligt. Ja, det är härligt. Ja, jättebra. Chatta med personer i samma situation. Chatta med jämngrupp. Jag är lite ensamt här. På något sätt så det här startar kontakten mellan... Just det, vi ska bygga broar ska vi göra. Ja, det blir bra. Vi kanske behöver missa hit. Det kanske blir lite högt här. Inkörsporten till våran tjänst är egentligen den här appen där du kan kartlägga hur du mår idag. Du kan komma i kontakt med Första linjen eller skolsköterskan. Andrummet är då ett ställe där du går och pratar lite om du mår dåligt eller om du behöver någon att prata med. Och i det här ämnet så ska man lära sig, ja, man ska träna på att prata om känslor och kunna uttrycka sina känslor på olika sätt. Vi tänker även att det ska finnas en app som man kan använda även hemma. Och där ska man kunna fylla i hur man känner, lite som en träningsapp liksom. Och genom den så, när man börjar komma på nära att det är rött, så kommer man få meddelanden till dem man fyllt i. Ett. Ja, magkänslan, gå på den. Vilken idé tror ni mest på? Vi hade ju workshop om att komma på idéer som är lösliga för att få ut mer om psykisk ohälsa, alltså få bort mer och få bort stigmatiseringen om att det är inte okej att prata om ens hälsa, en psykiska hälsa helt enkelt. Ungdomar efterfrågar trygghet, att kunna och våga prata om hur de mår. De efterfrågar en arena där de kan träffa varandra och de kan träffa proffs för att prata om sådana saker. Och en annan lärdom är att de pratar inte om huruvida det är landstinget eller kommunen som tillhandahåller de här grejerna, utan man kan säga att användarperspektiv så spelar inte det någon roll vem som står för kulorna så att säga. Ja, det har varit jätteroligt. Det har varit kul att träffa nya människor och det har varit kul att spinna vidare på idéer och lite så här sväva ut lite grann. Idag har vi i praktiken gjort det som vi i politiken har pratat om länge. Vi vill
att vi ska samverka med våra invånare. Vi ska sätta patienten eller brukaren i centrum. Vi ska utveckla våra tjänster eller vår verksamhet i samverkan med andra och ut efter befolkningens behov. Allt rätt idag. Check, check på alla punkter. Helt fantastiskt.